att jag har den spad. Jag tar vatten innan den bara. Jag vet inte. Men hur länge ska ni vara borta? Ska ni ha diskar? Nej, vi har ju mobil. Så det är bara tre i ok. Så, ska vi kolla på bulten. Ta det försiktigt på bryggan. Man åker i sån. Janne kom ner idag. Motorn faller i vattnet och i sån fall. Pappa, vi lurar Christer att det var den båten som var våran. Bra, va? Släng linan till mig. Släng linan. Lindan får ni lägga där borta sen. Ja, detta är livet. Eller vad säger du dessa? Hur känns det nu att vara båtägare? Det är helt underbart. Amen. Det där vita på däcken.